Du vet det, så. Nej, jag tror det stars men alltså tror jag. Jag kan mer. Vad barnen ska gå? Jag går mot toppbanan eller parkbanan. Jag ska inte ta parkbanan till Simon. Ja. Ja. Parkland. För Simon. För Simon. Och så har han bara bad. Han snurrar runt och så har han bad då. Ja. Jag har alltid fått pröva inte banna lika next som först. Det är banna det här är då. Fuck. Jag vinner. Problem. Bowser. Captain Bowser. Ja, Captain Bowser. You are Nimini. Vi vinner det. Ja, det. Nej. Ska jag bara toucha att Nej! Äntligen först. Tjänar botten med så försöker att det där som blir störst. Hej, Airfist. Yeah. Och Simon Kong wannabe. What? Jag vill bara kalla honom person. Simon. Ja, Simon vi fyrcyklar att Simon är då någon av dem där. Så Vi är alldeles Han är efter Jakob. ja. Det bästa är ju där. Simon. Simon. Han är nummer 3. Ja. Han vill min alltså. Just Simon. Väl klar alltså. Simon. Det var det samma med. Jag ska skama men grönte. Vi ska skama till. Abandon ship. Och det är Yoshi. Andreas. Yes. Oh. Det kan jag. Don't blame it on me. Jag var inte så smart. Blame it on Wario. Vad något så helt jag med. Jag vet att det är ju kvärt också. Aj, Tjurta. Simon! Simon. Jag menar, gott jag Simon. Vad gott. Åh nej. Är det blod? Simon! Vi tar nu nästa. Simon! Andreas! Bad! What's a check? What? Hej. Oh, nu kör det så här. Det kanske det ska gå. Åh god. Nej. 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 Nej! Eller det. Nej. Bäst för nästa. Hej, Sven. Hej. Att det är hotspot eller? Omvärst. Att det här är hotspot. Jeff Bowser. Choose your fate. Vi är näka chans. Det var ju snägg. En näka. Ha? What? Nej. Ja, jag tycker spara det. Några glam. You douchebag. Oh my. Det är det rikaste näka du. Eller spela. Du är näsper. Åh nej. Nej! Nej. Kasta! Simon! Det är Simon! Hej där! Vinner! Simon får vinna det. Godis som vinner dig. Nej! Kom här! Kom här! Simon! Wow! Det där! No! Freaking Simon! No! Jag trodde du kollade normal. No! Gosh, I want lovely. Simon. Ja, det är fancy ut det. Det minsta Edition X kan hända som är. Tror jag krönt på mig. Det är vinner.
ja. Jag har inte ansikte alltså. Och är... Han räkar sig showa. Simon. Nej, säg det. Det är bara galt. Nej, det är inte Bara för att tänka när jag... Nej. Okej. Men det minns en sushi-färg. I'm not even mad us. Jag säger bara Monday Horror, men så kött. Är det bara gå snacka runt i färden? 5 och jag la nästan 100 grader. Där. Mer än hästen. Ja, och jag är 0, 1. Det är väl skega där. Nej. Ja. Nej! Jag backar ändå inte. No! Nej! Espen för mig! Espen! No! Angel nägar under mig. Ja, jag tror det är då jag tar stå ut där. Vad ska Simon. Det är vi. Ja, visst. Ja, god. Det händer omgående till mig. Boy. Sars du upp? Han kom till. Antar jag själv. Sars du upp? I ser jag. Du känns han. Sneaky bastard. Ja. Simon. Oj, man. Simon till Ashton. Okej. Hej, det tar en shot. Det kan. Speed up! Woo! Vi kommer klara det här. Vidare och... Vidare max speed. Han sätter... Vad säger man? 6 kött? Jag hade inte nej, ja. Jag vet inte, vi testar sniggers. Okej. Vi får toucha. Så säkert vi toucha. Vi ser det. Yeah! Yeah! In your face, Simon! Tack, Simon. Och Andreas. Ja, jävligt. För alltid modder, Simon. Så jag Men det stämmer, alltså jag tänkte inte bara dasta ut i tyckorna. Så det var inte väldigt stycken i halta. Nej, tyckor. Okej, minns du? Skit. Vill du visa mig en latta? Ja, shit! Snackar du förbi över? Shit, okej. Oh my. Aj, vägen. Annars, yeah! Jag är Disco Master. Okej, inte Master. Jag får säga dig i efterhand jag är. Thrillman. Så han ska få tryllycka. Nutje, det är så räv i alla fall. Nutje, då är det så späckligt för. Oh my! Inte vattla. Nej! Jag har dött nå! Men du får change. Okej. Jag har ju inga pengar så. Först så får jag fitta där för det. Old Lucky One, det 6 är... 3. Yeah! Damn it! Axel. Yes! Oh, yeah. Det var Nej, jag spörs. Okej, spännande. Come on, back. Åh, det blir jag. Du stann blockera mig. Det var plats! Det var plats! Nej! Ja. Ja. Mad bro, you mad! Oh, you mad? You mad? Jag hade väckt minst en gram. Ja, det är cool. Hej. Nej! Donkey! Simon! Perfekt! No! No.
Nej. Jag tappade det mycket. Jag tänker. Wow! Hur kan man äckla så? Usch! Simon! Simon. Simon. Så var det nu. Jag vet inte vad jag tacklar där. Du bedrar dig. Ja, vi går på en veva det. Kämpa upp Andreas. Jag gör det en bomba till boll sammans. Nej. Jan, jag spelar inte just bro. Vi gör det bro. Du ska kalla det. All right, det är cool. Take one for the team, eh? Take one for team. Shoot you, Andreas! Let's go. Vi synar. Nej, jaha. Det är produkter. Jag känner att se det, men... Nej. Ja, igen. Ja, vi har vunnit. Han har också den största twistade. Bomban är. Ich kan ta vurs. Jag vinner. Inte någon lilla maniac efter. Jag checkar dem. De var bara pal. You kostar sån här punchen. Even bad. Never mind. Jag hoppade över den här. 20 Go see the film, yeah. The brace. Hot bomb on. That was a big blast. Big. Oh, det är så gott! No! Du minns det där? Och det är så... Hvis du sa John Tron så varsågod det är. Åh, goda. Queefis! Ja, vad är det bort? Okej, jag har inte blåst ut här till farvan. Hvordan videre kan lite... Vidare ikke, faktisk. Det vet man inte. Är det mer gröner så. Akkurat det här. Esmer pink. Och hvordan skal jeg vanne klær? Ger du så. Stekker jeg opp, er det ikke? Tack, Simon. Åh nej, Johan du. Nej. Jag ska faktiskt bänka kött här. Jag är fan cheat att det är hända så. No. Och så borde minja, så borde den extra chanser. Det är ju fisk. Du måste inte pengar. Cool, det var 30%. Ja, 30%. Ja. Kan det kännas som att det trycker på den sämre? Ja. Jeg har ikke tatt snakket det tar ikke det rett. Nej. Nej, jag bara minns den där jag spänkte någon. Bastard. Nu en affär den golden. Ökten talade för han är framtiden. Katten og mævren burde vi så stått fra der. Ja, nu var jag där. Va? Vi gjorde Devilfest och så lände han där. Så Nick mer pengar, Nick. Philip! Yeah! Yeah! Ja, Det tror Andreas. Det er meget special. Just Donkey Kong. Jag vet inte inte så. Hade vi got det. Nej. Han tar ju ring. Oh my goodness, det var allt. Jag visste kanske det att det. Han fick akkurat Som du sa, gör det 1% mer än tid vid vilja.
Är det bra nu? Inte så. Jag fick ena. Minst det fett då först. Ja. Jag missar 2 också Levi. Gosh. Alltså lägger bänka. Ja, det är mycket bättre. Okej, så nu man bara tofu och ost. Grönt man i. Ja, det går förfärligt. Okay, I'm in to go. No. I know fjörd. Det har missat pengar. Och då är faktiskt synder av stackars Andreas. En cap. Vad är det som säger? Espercito som Pirates stämmer bara där. I'm the pirate of all pirates, Captain Balzer. Or I shall be the one to find the plunder. I'll be the plank for any that gets in my way. Even me mother. Nej. Even me mother. Yes. Hej där. Jag säger inte det. Or be a good mate here and give me all your coins. Or you'll eat the tip of me sword. Åh, god, den har ju. Hur plantar han backarna? Ja. Appropriate landing of det. My voyage has ended. Play a minigame, mateys, to regain your composure. Or smooth sailing, mateys, long live Captain Bowser. Kan jag ta så här? Då häcknar så. Ja, Så står det kött nu så. Det är Donkey Kong vad tror du? Oh. Knät! Jag tror säkert det tänkte. Angen är bättre än Simon. Ja, bara. Yes. Det är gott det. Akka det är besked. Okej då. Ska vi göra döring Esper? Ja. Ja. All in. All in. Så väl där så. All in är det. Jag kan inte du hör att det måste vara. Let's do it. Nej, det är bara AB och Z. Ja, What? On guard, sucker! Jag tror att ratta. Då är det lämma. Då hackar jag. Nå pengar Esper. Fuck. Jag tyckte Esper vinner. Jag är så stressad. Jag minns att min pengar direkt när det fucking då tär åt Donkey Kong. Slättsvör. Jag vann till. Ett brev för ett där faktiskt en köttning. Satte det att man har. Min game, Yoshi. Damn it! Vann gör. Du vinner tvärsen. Han vann ju. Så det är som pengar det. What? Tvärsen. En video jag tänkte pengar tog vunnen igen och spela. Sportsmandäck! No! Yeah! Nästa. Jag kan nog tro. Jag tror det är så. Det är mest pengar. Oj, jag kunde ju. Nej, det är rävan i början. Tatt i assen i början. Big news. Big news, terrible news more like. Typ Bowser att hon bräckar allt. Esper. Oh, you wouldn't be thinking of stealing me treasure now, would you? I was fan, ik gleich läst. Or that's better, me matey. Whoa! Or who goes there? Why it's... Hey! Captain Yoshi! So you come, Captain Yoshi, to the plundering? Let's go. Dan fighter, snackar om det. Ah, impertinent fool! Oh, that's smart. That's smart. Esper, du borde vara en professional. Find and bully. Alltså Andreas. Varje också. Nej, vänta Andreas. Kvät. Ja, Så läsa det. Blir liksom tjejlig tota. Gå igen bata bustan. Jag tar sig i början. You are the superstar! Det är skrift. Eller, alltså är Superman skrift. You are the Superman.
Nice väl. Ja, så är det där. Bonde Alltså, jag vann faktiskt. Alltså, jag går klar så väl. Redan länge. Nice Ja. enough. Simon Bergsjö. Simon. In your face, Simon! Tack, Simon.